Men nu kör vi. Ja. Bus eller godis? Va? Ja, bus eller godis? Ja, alltså jag hörde ju vad du sa liksom. Men vad fan menar du med det? Jag menar liksom, ge mig godis, annars busar jag med dig. Vadå, som ett hot eller vadå, hotar du mig? Nej, jag vill bara godis. Ja, liksom. Du säger alltså att om inte jag ger dig det du vill ha så kommer du trakassera mig och min familj. Alltså det tycker jag låter ganska mycket som ett hot. Nej, men alla andra föräldrar gav mig godis liksom. Så. Ja, men vadå, så du har gått runt och hotat hela bygden eller vadå, är du någon sorts psykopat eller? Jag är ett barn. Ja, jag skiter faktiskt fullständigt i om du är ett barn eller inte. Det här är olagligt. Det är ungefär samma sak som om jag skulle göra så här. Alltså, ge mig godiset, annars skjuter jag dig. Men det är inte alls samma sak det där. Liksom, det är antingen bus eller godis, inte bus eller mord. Liksom, det är inte samma sak. Okej, men jag säger så här. Bus eller godis. Och buset i det här fallet är att jag skjuter dig. Tack så jävla mycket. Fick en till. Så jävla enkelt alltså. Det är som att snå godis från ett barn. Vilket är det man gör. Ja. På till igen då. Ja. Bus eller godis? Vadå, är det en hot eller? Nej, jag vill bara ha bus eller godis. Ja, det är ungefär samma sak. Ge mig godis! Där var ännu en video slut, och om ni gillar den så kan ni klicka på gilla-knappen, för det gör oss väldigt, väldigt glada. Annars kan ni alltid titta på vår SVT-serie på SVT Play, och vill ni se en trailer till den så kan ni titta på trailern här. Men ni måste inte titta på trailern, ni kan bara gå in på SVT Play direkt och titta på serien.